Det som händer idag är att vi drar igång en nationell liga och vi har nu uttagning här på Tele2 för att ta ut den bästa FIFA-spelaren. Uttagningen går till på att vi kommer ha en turnering här med 8 grupper med mellan 5 och 6 deltagare per grupp. Och det här kommer hjälpa oss att kunna se vilka spelare som vi tror är bäst för juniorfotboll. Både kvalitetsmässigt men också personlighet. Vi vill att en som representerar Djurgården ska vara lugn, kunna kontrollera sina känslor, agera på ett professionellt sätt men såklart också vara bra på FIFA. Nivån är jämn så att det ska komma väldigt svårt faktiskt att välja ut någon. Man märker verkligen också fokuset. Det är nästan knäpptyst där borta där folk sitter och spelar, vilket kanske är ovanligt för en så stor samling av människor som sitter så nära varandra. Men man märker att folk vill det här och att det är verkligen någonting de kämpar för och ger allt. 4 vinster, 1 oavgjord. Så det går på banan som vi tänkte helt enkelt. Gruppseger, jag går inte att begära mer än så länge, men nu är det dags att leverera såklart även i slutspelet. Och kanske höja nivån ännu ett steg. Det finns en hel del duktiga spelare och det märker man. Och nu när det är head to head så kan vad som helst hända. Jag skulle gärna vilja signa ett kontrakt. Det skulle så kunna hjälpa mig att ta det här till liksom nästa nivå från en hobby liksom, till något större. Ja, hur gärna man vill vinna, det är väl jätteviktigt. Ja, ja, men Djurgården, det är en vinnarklubb och klart som vi är bra på fotbollsplan och vi ska vara bra på e-fotbollsplanen också. Förstås.